Kabel. Ja, på huvudet. Vad fan gör han? Torrbelysning. Jaha, vad händer nu? Du rev väl ut? Ja, nu har Håkans kamera upp. Rev väl ut, jävla kamerahelvetet. Strömmen gick säkert. Oh my god, jag såg något i grann precis. Hallå? Vad är det? Nej, för du bara skrattar. Oj. Ja. Oj. Och nu lossnar muffen också för jag har headsetet. Ska jag sitta sån då? Perfekt. Vad tar du på den igen? Va? Vadå? Nej, ingenting. Jag har på mig mycket. Ja. Jo, jag märker det. Oj, jag kan inte ha headsetet på mig när jag ska ha den här, eller? VRB. Nej, herregud, det skulle se skitdumt ut. Prins ska lägga upp Facebook. Det är lugnt. Hallå? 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 Hur mår ni? Det var bra. Men gå och städa med dig. Du är söt. Jo, fruktansvärt. Vänta, jag har en idé. Vad är det för normal fråga? Fråga om man är söt. Oh, nej. Martin, jag är också en sån mental låda. Jag fick sån här julklapp. United. Let's go to war. Kolla. Hallå. Hallå. Ja, hallå. Vad gör du, Fredde? Jag kan nästan stocka den. Kan du få in hela armen? Ah. Tryck i det, du sätter ihop näven så. Och sen så bara... Så. Jävla bo... Åh, fan vad det gjorde ont! Vad gjorde du? Jag har typ lamerat här inne. Sån här vet man har när man upptänder tändstickor. Jaha, ja. Hallå? Hallå. Är jag fin? Ja. Oj. Det är fullt. Lyssna, Rasmus. Lådan gillar mig. Den morrar. Som en katt. Så Martin försöker krypa in i sin låda. Det är en kikare. Hallå? Hallå? Vänta. Den här... Efter ett tag blir jättevarm. Ja, så det är typ... Så om jag brinner upp så vet ni varför. Mm. Alltså vad är Martin egentligen? Han får krypa in i lådan. Vi är lådmonster. Men jag har kuddhår.
Vänta. Titta, titta, det är min hjärna. Jag är lite fin. Och vad är klockan just nu? Klockan är 7:09. Titta, varje liten LED-lampa med hjärncell, det gör mig smart. Men nu är de inte i längre. Nu får den ligga här. Se som han lider. Oj. Vd. Åh nej. Au. Ah, jag var fast. Aj, jävla ont gjorde. Jag var precis där emellan, du vet. Det är så ondast, typ. Svettigt här i. Gör inte det, då gör du väl illa dig igen. Vad fan gör han nu då? Jag skulle haft två sådana här, skulle jag bara... Det här är inte klokt överhuvudtaget. Vad man gör nu? Vad fan är det? Vad fan är det? Snus eller? Hockeypulver. Kolla, jag är också pirat. Men jag är skum pirat. Vad är det tejp? Martin är överste block mongo. Åh, Rasmus. Ja. Jag måste ta lite papper. Jaha. Något säger mig att det där gjorde ont. Så Fredrik. Hallå. Vad fan gör du? Vad jag gör? Ja, vad fan gör du? Kommer krypa ut bakom sängen. Där kommer ni hit då. Jävla skrammel. Vad gör han nu? Han var snäll mot katten. Alltid. Jag blev lite naket, såg jag. Ja, okej. Okay. Ja, då blir det jobbigt för då får hela YouTube se det. Jag ska klä på mig grejer som Martin då. Jag vill också ha så blockmongo. Jag tror jag är blockmongo. Jag är en i gänget. Fast jag är mer cool än Martin, för jag har andra färger på den grejen. Den här chatten har varit på i 12 timmar, 22 minuter och 33 sekunder nu. Okej, Martin, nu kör vi. Tactical style. Bam, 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 babaram, bam. Gud, jag skulle ha gått och lagt mig för en timme sen. Det är så jävla ful. Barn och block, må först. Jag har tänkt på att Micke har en väldigt P12-bild.
Har han gått och lagt sig nu? Nej. Eftersom vi nu börjar lugna ner oss, eller ja, någorlunda lugna ner oss, så tänker jag sluta filma. Nej. Jo. Nej. Hej då! Eller nu kommer Fredrik också balanserande tillbaka. Jag heter Emil P. Jag gillar slussar. Var det förbannad här? Åh nej! Åh nej! Hej Martin. Mm. Går det bra? Ja. Hallå? Hallå? Hej. Hej. Såg ni? Ja. Dit du kom till mig. Ja. Han hoppade upp på sängen och bet mig i rumpan. Jo, jag ser det. Och sen ställde jag mig och gjorde så här. Jo, jag såg det. Och då la han sig ner. Så det måste vara typ The International Cat Dance for Sleeping eller någonting. Vänta lite. Det ligger ju redan. Jag var helt svart. Jävla mupp. Ska vi köra ut mask eller inmask? Jag vet inte. Hitta bonusmask. Titta, den är fodrad. Oh my lord. Hallå? Hej. Titta här. Det här är alla korten Nitro fick emot sig. Men var snäll mot Nitro. Titta här, ser du? Ja, en hel hög. Åh nej. Micke lämnar samtalet. Nu blir... Nej, Micke lämnar chatten. Nu blir det kaos. Martin. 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 Åh nej. Martin, ser ni mig? Ser ni mig? Ja, jag ser dig. Martin. Martin. Varför är det mörkt för? Jag vet inte. Det är typ Skypes protection. Ja. Köp premium, annars blir det mörkt. Åh oh, nej! Martin! Åh oh, gud, nej. Nu måste jag ju sluta filma. Filmade du? Ja. Fan vad bra.